Assalamu alaikum mina syskon i islam. Flera av våra syskon där ute använder sig av såna här. Ni kanske känner igen den. Och liknande amuletter. Finns en annan liten hand som kallas Fatimas hand. Man hänger dem i bilen, man hänger dem utanför affärerna, på sig och sånt. I hopp om att det ska kunna gynna en på något sätt. Eller skydda en från skada. Allah är mitt vittne. Wallahi, vid Allah. Såna här saker kan inte skydda mot någonting alls. Utan vi måste koppla våra hjärtan med Allah och be honom om skydd endast. Allah säger i Koranen, surat Fatiha, Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Endast dig tillber vi, endast dig söker vi hjälp från. Och profeten sallallahu alaihi wasallam har faktiskt i flera hadiser förbjudit att man ska ha på sig amuletter. Exempelvis har han nämnt en hadis som finns i Imam Ahmeds Musnad, och den är autentisk. Att den som knyter en amulett har begått avguderi. Så syskon där ute, håll er borta från allt det här. والسلام عليكم ورحمة الله.